Jag skulle vilja boka ett bord för två ikväll. Ert bästa bord. Ja, jag väntar. De har fått 5 stjärnor. Är det mycket, pappa? Oh ja, det är det högsta man kan få. Vänta lite. Är det fullt? Oh, okej, tack. Dag, det är okej. Vi äter hemma. Hemma? Men skojar du? Hur ofta startar min fru eget företag? Det ska vi ut och fira. Och då menar jag god mat, en snofsig miljö, varmt bröd. Om jag måste så. Aubrey, visst låter det underbart med en fin restaurang? Ja, verkligen. Det enda som skulle vara bättre än att äta på en sån skulle vara att äga den. Maten är utsökt. Ja, så delikat. Så jättegod. Bon appétit. Vad tycker ni om våra crudité? Råa grönsaker på franska. Hejsan, välkommen till Café Parfait. Ett bord för tre, tack. Har ni reserverat? Nix, vi är inte dugg reserverade. Jag kan nog ordna ett bord. Ni känner ju ägarna. Jag ska visa er till bordet. Bonjour, jag heter Nancy. Jag är er servitör. Får se. Vad är gott? Jag rekommenderar vår fromage, alltså ost på franska. Den har en mild smak och passar bra ihop med popcorn. Låter bra. Det tar jag. Jag tar kringlorna. Och jag tar vaniljyoghurt bisk. Vad nu det är. Utmärkta val. Vi kommer strax med er mat. Våra första äkta kunder. Bon appétit. Smaklig måltid på franska. Smaskigt. Det här är gott. Jättegod soppa. Vad kul att ni är nöjda. Säg till om det är något annat ni vill ha. Åh, så elegant. Wow, en så tjusig utsikt. God afton, jag heter Nancy och jag ska vara er servitör ikväll. Oh, och det sägs att betjäningen här är utmärkt. Ja visst, det här är ett 5-stjärnigt ställe. Och bara det bästa till min affärskvinna. Se Fancy Nancy Clancy på Disney Junior.